då blir det... Börja ticka, ja precis. Ja, och sen så ser man att den är svart. Tid 1.09, Grabbos Sollentuna som nummer 34, Ludvig Söderlund. En minut för putting. Sollentuna åter fullborda.
tid 2.47 tar Almtuna ledningen med 1-0. Målskytt nummer 19, Mio Karling, som har assisterat av nummer 21, Noah Lindberg. Thank you.
Insight. Thank you.
13-16. Utökar Almtuna ledningen till 3-0. Målskytt nummer 24, Isak Sandin, utan assist. Yeah.
vatten på musten då. Vid 17.44 utvisas Sollentunas nummer 3, Mattias Mahimi, en minut för prickning. Så det är några åter fullfaring. Sing. Då återstår det en minut av den första perioden. Thank you.
Andas ut. Thank you.
vid 7.29 reducerar Sollentuna till 3-1. Målskytt nummer 20, Tobias Permetering. Vid 8.36 drabbas Antun av en resultat för Hukling. Det drabbar nummer 23, Samuel Mattsson. Thank you.
10.02 drabbas Sollentunas nummer 8. Ängels utgiftsinför Ruffing.
Då återstår 2 minuter av den andra perioden.